Hur vill du bo? Nej, jag tänker. Lägenhet, ja. Var ska den lägenheten? Var ska den vara någonstans då? Där. Här borta under bron. Under bron brukar du säga. Ett av huset på väg till tunnelbanan. Där vill du bo. Där. Vem ska du ha med dig då då? Apotekarna. Assistenterna såklart. Ska du komma och hälsa? Ska du komma och hälsa på mamma och pappa då? Ha? Ska du komma och hälsa på mamma och pappa? Aldrig ni vill. Aldrig ni vill. Mm. Har du bott färdig hemma? Ja. Får du komma och mamma? Hälsa på mig? Får vi komma och hälsa på dig mamma? Då? Nicolina, du, tjejen. Ha? Får vi komma och hälsa på dig då? Ja, nej. Det får vi göra. Hur ska du ha det i din lägenhet då? Inte skräpet. Inte skräpet, det är bra. Nej. Hur ska du ha det då? Fint. Ska du ha det fint, ja. Tack, du är inte så mycket för alla uppfattar. Ja. Ska du bjuda på lasagne och pannkaka när du har fest? Och choklad. Och våfflor, det blir toppenbra. Ja. Nicolina pratar nästan varje dag om att flytta till egen lägenhet. Det är ingen tvekan, det är det hon vill och så ska det bli. Personlig assistans ger Nicolina möjligheter att leva ett liv som du och jag gör, att ha självbestämmande, att själv kunna välja. En sån enkel grej att om hon är på daglig verksamhet och känner att nu räcker det varje dag, då kan hon välja att åka hem. Assistenter som känner henne, som kan tolka. Som ser mamma, vad är detta? Låt det heta Back to You. Ja, Bring It All Back to You. S Club 7. Är det en toppenlåt? Ja. Att för att kunna ge en assistans som Nicolina behöver så kräver assistenterna utbildning, stöd i form av arbetsledning och den uppbackning som måste behövas för stunden. Så det är ju självklart att det ska ha en utbildningsplattform, det ska finnas handledning, det ska finnas arbetsledning. För det handlar ju hela tiden om att ge förutsättningar, trygghet, känna varann, den här ingående kunskapen. Jag har svårt att förstå att regeringen vill spara på assistansersättningen. Det är en grupp medmänniskor som står för stora utmaningar i livet redan som det är och som... Mamma, hörta! Som får kämpa en massa som vi andra inte behöver. Och jag har också lite svårt att förstå det här att Försäkringskassan då gör bedömningen att Nicolina behöver och har rätt till en förhöjd timpenning. Sen mamma! Ska man då åt andra sidan införa ett redovisningssystem som gör att praktiken inte går att använda beslutet. Ja, vad ska en annan sjunga då? Ta till livet. Sånt är livet. Mm.